Då ska jag på ungefär en och en halv minut visa er lite grann ifrån Björnsundskanalen vid Malus strömmar på Orust. Vi följde kultur- och naturstigen ut i Björnsundskanalen och upp på Stora Björnholmen. Det är en promenad på ungefär en och en halv kilometer fram till kanalen som var färdig 1943 så att en större båt kunde ta sig in till Uddevalla. På stenbanken över till Stora Björnholmen står fiskarna och väntar på att fiskarna ska nappa. Det var ett ståtligt litet stenröse bredvid styrmorsviolerna. Och här går vägen till Uddevalla om man har båt. Och här är färjan till Malön. Ja, kanske inte så mycket till vandring, men det var fint här. Den här filmen får nu avslutas med paddlare och Kanada-gäss.